kundkorten? Ja, då tittar vi. Här har vi då. Idag är det öppet. Det var konferenser idag här. Ja. Ja, vi kan gå här. Här ser man uppe. Ja. 12-18. Ja. Lördag 10-14. Ja, ser man där. Ja. Ja, här ser vi fortfarande den härliga utsikt. Och där då. Ja. Stor konferens idag. Ja, det där. Här står bilen upp backen. Denna promenad, 5 eller 3 skor, 4? 4 skor. 4 skor blir det, härligt. Det var betyget. Ja, ja, ni ser ju här. Så var det med det.